Det är de här dryckerna som ingår i maskinen här. Ja, så har du lättöl där nere in där. Ja, lättöl också. Mm. Är det här lättöl? Ja, det är starkt. Det är starköl. Ja. Ja, nej. Ja, det har där. Okej, så är det. En Wallenbergare. Lite av som en gård. Ja, precis. Ja, så. Ja, tack. Det blir under ett rysipan. Sallad, kaffe ingår och västermaten. Toppen, toppen. Tackar. Ja, det är okej med det. Ja, jag kan ta det. Tack. Ja, du kan få mat på en gång. Varsågod, jag ja, tack så mycket.